Fellow Orienteers from far away. Örebro 2010, the place to stay. Welcome from our heart. Adventure, please take part. Enjoy your senses in every way. Welcome. Och Karin Mattsson, det är en ära för oss att få ha Riksidrottsförbundets ordförande här. Karin, du har ansvaret för 70 idrotter. Vad betyder såna här stora evenemang för hela samhället Sverige? Tack så mycket. Det är jätteroligt att få vara här. Och jag måste säga, det känns lite som att vara rockstjärna när man tittar ut över det här publikhavet. Och det säger ju någonting om vad O-ringen betyder också. Jättemycket på många plan. Och för Sverige så är det här ett fantastiskt möjlighet med 50 olika länder, om jag har förstått det rätt, som finns representerade här. I hela landet åker dit till Örebro. Man mår bra tillsammans, man har tränat för det här, det betyder mycket för folkhälsan. Och så är det roligt att träffas och förstås riktigt bra sport och få titta på det. Och du vill vi naturligtvis höra, du vill spända. Om du jämför andra stora evenemang med O-ringen, vad säger du då? Och det är ju jättesvårt, men vi har ju lite lätt ibland att glömma bort de här årligen återkommande fantastiska tävlingarna som O-ringen och Vasaloppet och många andra. Men det är klart, O-ringen, jag tror inte någon har en ambulerande organisation och en tävlingsplats som skiljer sig från varje år med allt vad det innebär av när det gäller själva arrangemanget. Och det måste jag säga, det tror jag ingen annan riktigt kan matcha. Kan du ge också din karaktäristika på orienterarna? Hur ser du på oss? Dels så är orienterare ofta väldigt flitiga när det gäller studier. Duktiga på att utbilda sig och träna samtidigt och så. Och det är vi ju glada för. Sen så är orienterarna, och det här är inte bara min uppfattning, utan jag tittade på en förstudie som gjordes för några år sedan, väldigt hälsosamma. Mycket färre sjukskrivningsdagar, bra värden och alla sådana saker. Och sen min personliga uppfattning är att orienterare är tåliga. Det är ingen gnäll och det sitter inte fast, utan man fixar allting. Och det ska vi försöka leva upp till den här veckan, eller hur? Karin, varsågod. Du kanske vill lyckönska oss eller något? Ja, det vill jag gärna göra. Jag vill lyckönska alla som tävlar naturligtvis. Och det är ju någonting häftigt med att som amatör till och med jag skulle ju kunna springa min första orienteringstävling här och samtidigt titta på de bästa i världen och i samma vecka. Det är ju någonting väldigt speciellt. Så jag vill lyckönska alla som tävlar, men också arrangörerna, ni som jobbar med arrangemanget, alla ledare och funktionärer, därför att det skulle inte vara möjligt utan er. Så det ska bli jättekul att följa tävlingarna. Det tackar vi för, och vi tackar naturligtvis Karin med en varm applåd. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma. Ja, tack både Inge och Karin.